Hej och välkomna till Västsvenska Handelskammaren och 15 snabba. Här kommer ni att få till er både kunskap och inspiration från experter inom olika områden. Och idag så handlar det om klimatberäkningar. Så jätteroligt att ni är med oss här idag. Mitt namn är Camilla Kinner och jag jobbar med klimat- och hållbar utveckling här på Handelskammaren. Och snart kommer ni att få träffa Alexander Helldal som är klimatanalytiker och Göran Erselius som är grundare av 2050 Consulting. 2050 Consulting stödjer företag med affärsutveckling, analys och kommunikation inom klimat- och hållbarhetsområdet. Och idag är de här för att lära oss mer om hur man kan beräkna företags klimatpåverkan. Något som allt fler företag behöver göra för att fortsätta vara konkurrenskraftiga och dessutom möta kunder och andra intressenters behov. Så varför ska man klimatberäkna, sätta mål och varför börja hållbarhetsrapportering likställas med ekonomisk rapportering? Vilka verktyg finns och vilken affärsnytta kan det ge? Under presentationen så hoppas vi få svar på några av de här frågorna och även hinna med lite praktiska råd för er som vill komma igång. Så varmt välkomna Göran och Alexander. Tackar, tackar. Välkomna då på vårt snack om klimatberäkningar i din verksamhet. Mitt namn är Göran Erselius. Och här har vi Alexander Helldal. Och vi kommer alltså från 2050 Consulting. Vi kör igång. Klimatberäkningar, det är ju ett stort begrepp kan man säga. Man kan ju prata om beräkningar och klimat på många sätt. Men idag pratar vi framförallt om när man tar fram olika typer av klimatbokslut. Lite grann som motsvarigheten till den ekonomiska resultaträkningen för ett företag. Och det är en sammanställning av verksamhetens klimatpåverkan under ett räkenskapsår. Och här tittar man då på de betydande utsläppen. Lite till skillnad från ekonomisk redovisning där man kanske förväntas följa upp varenda krona, så måste man här göra någon typ av prioriteringar så att man gör en kartläggning och försöker få med helheten. Resultatet kan ju sedan användas som underlag för att prioritera strategier för att minska sina utsläpp och ta fram åtgärdsplaner och sätta klimatmål. Bokslutet kan också användas som underlag för kommande lagkrav, rapportering mot branschspecifika standarder och anslutning till olika frivilliga ramverk som använder den här typen av klimatberäkningar som grund då. Framtagningsprocessen lyfter även förståelsen, alltså själva arbetet med att ta fram data för att kunna göra beräkningarna. Öka förståelsen och kunskapsnivån gällande klimat och skapar ett internt engagemang samt då förstås en konkurrensfördel om kunderna ställer krav idag eller kommer ställa krav imorgon kring det här. Och man kan säga då att det finns en standard som heter Greenhouse Gas Protocol eller GHG-protokollet som vi brukar säga här i Sverige. Och den är ju en frivillig, icke-certifierbar standard för verksamhet som ska kartlägga och redovisa sina utsläpp i värdekedjan. Den här standarden i sin tur har använts och börjar användas mer och mer i olika sammanhang där det kan vara legala krav eller det finns andra ramverk som är frivilliga men där man då ställer vissa kriterier som är bundna till grundlagsprotokoll. Så själva standarden är frivillig men det kan vara så att man tvingas att förhålla sig till standarden i andra sammanhang. Och förutom verksamhetens totala utsläpp så kan det ju också vara så att man vill titta på en produkts klimatpåverkan över sin livscykel. Och det här kan man ju oftast samordna med verksamhetens beräkningar. Och det här kan vara särskilt intressant för de kunderna som köper just den produkten. Och syftet med en sån genomlysning av en produkt är att kunna förbättra designen, ställa rätt upphandlingskrav, ha en dialog med leverantören och skapa underlag för kunderna. Och även här så ser vi att det finns lagkrav runt hörnet också kring att kunna redovisa produkters klimatpåverkan. Här är några andra standarder som finns då inom ISO-familjen då 14025 och 14040-serien. Och även från Greenhouse Gas Protocol så finns det en särskild Product Life Standard. Och processen då för att kunna genomföra klimatberäkningar
kan man säga, ser likartade ut beroende på om det är ett bokslut eller en produktberäkning. Där vi då har en utvärdering av omfattning och sättande av en datastrategi. Vi har datainsamling, vi har själva beräkningarna och sen en rapport som beskriver hur man har gjort och vilka avgränsningar och förstås att kommunicera om det här. Men lite mer om GreenSky's protokoll, Alex. Yes. Så när man ska börja klimatberäkna för sin verksamhet så hänvisas man ju ofta till det här GHG-protokollet. Det som man ska sätta mål med Science Based Target eller rapportera enligt CSRD, så är det ju GHG-protokollet som gäller då helt enkelt. Och den här standarden är ju global och är den mest vedertagna standarden som finns idag. Och den lutar sig egentligen mot 5 stycken olika principer som ni kan se uppe i högra hörnet där. Vi har relevans som egentligen menar att det man räknar på ska ju representera den verksamheten som man är. Vi har fullständighet, man vill ta med utsläpp från hela värdekedjan. Jämförbarhet över tid, här handlar det om att helt enkelt skapa en kontinuitet. Så när man följer upp det här år efter år så vill man ju jämföra äpplen med äpplen. Att man helt enkelt har samma metodik för de olika åren då helt enkelt. Vi har noggrannhet och här handlar det om att ha så hög kvalitet på sina beräkningar som möjligt. Att man har så bra aktivitetsdata men också bra representerbara emissionsfaktorer till den här aktivitetsdatan. Och sist men inte minst så har vi transparens som har mycket med kommunikation att göra. Att man ska kunna lätt förstå metodiken till hur man kom fram till de här utsläppsberäkningarna. Och framförallt så vill man ju se fördelningen på utsläppen, vart i värdekedjan är de största utsläppen. Och det har ju då GHG-protokollet delat upp på 3 olika scope. Scope 1, 2 och 3. Och i de här scopen så räknar man ju inte bara på koldioxidutsläpp utan det är ju alla olika typer av växthusgaser såsom metan men också köldmedier och sådär. Och här har vi då scope 1 som är verksamhetens direkta utsläpp. Det kan exempelvis vara en oljepanna i ens anläggning eller om man har företagsbilar med förbränningsmotorer och sådär. Sen har vi scope 2 som representerar de indirekta utsläppen från inköpt energi. Det kan vara exempelvis då elektricitet, fjärrvärme, fjärrkyla och så vidare. Och sen så kommer vi då till scope 3 som kollar ut på de olika värdekedjorna då helt enkelt. Och här har vi 15 stycken underkategorier som är uppdelade i både uppströmskategorier och nedströmskategorier. Där uppströms har mer med ens leverantörer att göra och nedströms har mer med sina kunder att göra kan man väl grovt säga. Och här handlar det om att i början av sin resa med klimatberäkningar att man först kollar vart sina stora utsläpp är. Och här brukar det först och främst vara lättast att kolla på sina scope 1 och 2 i och med att de är närmast sin egen verksamhet för att sedan ta klivet ut i scope 3 då. Och hur vet man då vart sina stora utsläpp är? Det kan vara lite lurigt och här brukar man börja med att göra en så kallad screening eller överslagsberäkning på alla kategorier för att se vilka kategorier är mest väsentliga för min verksamhet. Och det kan ju se väldigt olika ut. Är man exempelvis ett retailbolag så kommer förmodligen den här kategori 3.1 inköpta varor och tjänster vara väldigt stor. Medan är man ett bolag som exempelvis säljer datorer eller bilar så kommer förmodligen 3.11 användning av sålda produkter vara väldigt stor. Så att det här skiljer sig väldigt mycket beroende på vad man är för typ av verksamhet och det är ju det man måste lära känna först då helt enkelt. Och när man har gjort den här screeningen så krävs det då att man lägger lite extra energi på de väsentliga utsläppskategorierna för att få dem så exakt som möjligt. För att sedan då beräkna sitt klimatbokslut då. Och när man väl har gjort det så har man det på plats och kan då börja kolla på sitt fortsatta arbete. Och det kan vara exempelvis att sätta klimatmål eller att kolla på olika typer av åtgärder. Och det kommer Göran här prata lite om. Ja, tackar. Klimatmål då och åtgärdsplan för att kunna uppnå sina klimatmål. Och klimatmål i grunden är ju liksom någonting som man har för att sätta riktningen och ambitionsnivån i klimatarbetet.
och har möjlighet att kunna följa upp det här. Och den här riktningen och ambitionsnivån är ju viktigt både förstås internt, men det är också att förmedla externt var någonstans man är på väg, vilket är viktigt för till exempel den som är leverantör att kunna veta att oj då, det här företaget satsar hårt på det här och vi kommer nog behöva leverera produkter med bra klimatprestanda. Och när man sätter klimatmål så finns det lite olika typer av klimatmål. Man brukar prata om absoluta utsläppsmål, alltså där man ska minska sina absoluta utsläpp oavsett om verksamheten förändras. Relativa utsläppsmål, där man följer upp en företagsspecifik nyckeltal. Det kan till exempel vara utsläpp per omsättning eller utsläpp per kilowattimme om man är ett elbolag till exempel. Och sen kan man ju också sätta åtgärdsmål då, där man tittar på en åtgärd, det är vad man ska uträtta helt enkelt. Och gemensamt för de här målen är att de ska vara mätbara. Man ska kunna då liksom följa upp dem och här kommer ju GHG-protokollet väl till pass då. Man behöver ju också ha ett start och ett slut på året också. Från när till när ska man uppnå det här? Och här är ju bra att bryta ner målen också. Dels i tid och dels ner på så nära de som ska utföra det här som möjligt ner i organisationen. Och det ska ju vara jämförbart över tid. Och vid behov så kan man behöva räkna om det här basåret. Om det är så man till exempel förvärvar eller säljer av stora delar av sin verksamhet, så blir det inte rättvist att jämföra så som det var tidigare. Utan då behöver man helt enkelt korrigera sina beräkningar. Sen någonting som har kommit här. Sen lanseringen 2016 så finns det något som heter Science Based Targets Initiative också. Som då, där man företag kan lämna in sina mål, klimatmål som man har satt. Och få dem granskade om de är vetenskapligt baserade eller inte. Och Science Based Targets grundar sig då på IPCC bland annat, just det nuvarande forskningsläget helt enkelt. Och då sen för att uppnå målen så behöver man ju då sätta en plan, en åtgärdsplan. Där man då får utgå från vart ska vi och hur ska vi ta oss dit. Och då gäller det att ju närmare tid, de åtgärder som är närmaste tid behöver man ju förstås ha väldigt detaljerat och kanske ta fram en ekonomisk utvärdering för också. Medan det som är längre bort kan ju vara mer liksom, säga, inriktningar och tankar. För det kommer ju säkert förändras över tid och nya saker kommer in och nya möjligheter. Och det här kommer ju innebära att både för beräkningarna och era målsättningar så kommer det innebära att era kunder kommer att behöva er hjälp i det här arbetet. Både att räkna och att klara sina mål. Det var allt från oss. Tack för att ni lyssnade. Tack så jättemycket för att ni har delat med er av det här idag. Och ja, men jag tycker det är inte en lätt utmaning att summera detta på en kvart, det kan man väl säga. Men jättebra gjort. Och jag tänker att vi tar med oss det här med de här olika stegen. Att det kan ju tänkas att många idag nästan börjar med att sätta mål. Men ja, i den bästa av alla världar så börjar man ju titta då på vad som är mest väsentligt och sen, eller ja, egentligen vad är de stora utsläppen och vad är mest väsentligt och sen sätter man målen då. Så att det tar jag med mig. Ni pratade lite om det här med screening och att man gör lite överslagsberäkningar och så. Kan ni ge något exempel på hur man gör det då på ett enkelt sätt? Ja, men det är väl att man kollar på hur, ja men på ekonomi helt enkelt. Var spenderar man pengar och på vilka de här kategorierna spenderar man pengar på helt enkelt. Så kan man göra en överslagsberäkning med schabloner med hjälp av det då. Ja. Men det kan ju också vara andra parametrar förstås. Om det gäller något resor och pendlingsresor till exempel, då får man titta på kanske antalet anställda. Så det kan ju vara lite olika beroende på vilket område man tittar på. Ja. Yes. Nej, men jättebra. Tack så jättemycket. Och vi kommer att komma tillbaka med för er 15 snabba, för er som tyckte det här var bra idag. Och ni får gärna höra av er till mig om ni vill veta mer om hur Handelskammaren kan stötta er. Och kontaktuppgifter till både mig och till Göran Alexander finns här i chatten. Och vi har många nätverksgrupper för chefer och ledare. Även grupper som har fokus på hållbart samhällsbyggande och den gröna omställningen. Så kika gärna på det.
många kurser också. Och den 24 maj så har vi en kurs om nya affärsmöjligheter i den cirkulära ekonomin. Och till hösten kommer det att komma, kommer vi fortsätta med kurser inom CSRD, dubbel väsentlighetsbedömning. Men vi kommer också jobba vidare med just det här med att beräkna klimatpåverkan som vi ser är en tuff uppgift för många. Så då tackar vi från Handelskammaren från oss och stort tack till Alexander och Göran och alla ni som har lyssnat. Tack, tack. Tack, tack.